Ett. Två. Kör! Vi är iväg i V5:ans första avdelning. Där invändigt nummer ett, Gagna, som behåller täten. Tre Vikinga Vilja följer som andra, som tredje fem Rind. Där bakom nummer två, Skibrina. Kortare markförlust, åtta Guli Fantom. Läget är in i den första svängen. Längre ner fyra, Krimhild. Har sex Pesho på sin utsida. Liten lucka till 9 Ottman ÖK. Ytterligare liten lucka till duon 7 GG Miljonär och till 8 Guli Fantom. Upp för att passera 500 meter kommer dit med ett Gagna. Halvvarvet på 1.32,9. Då provar ifrån kön nummer 8 Guli Fantom. Men har en bit fram till ett Gagna. Där bakom finns tre Vikinga Vilja. Fem Rinde finns i andra spår. Andra ytter för nummer sex Pesho. Tredje ytter fyra Krimhild. Fjärde ytter för åtta Guli Fantom. Invändigt läge tre Vikinga Vilja. Nummer två Skibberina. Där är 9 Ottman ÖK. Avslutar det gör nummer 7 GG Miljonär. 1000 meter på 1.31,3. Ut då på slutrundan med duon 1 Gagna 5 Rind. Där bakom tvåa i andra spår 6 Pesho. Tredje ytter 4 Krimhild. Följt av nummer 8 Guli Fantom och nummer 7 GG Miljonär. Det är när vi ska ut på den sista bort till långsidan. Då kommer nummer 6 Pesho. Har med sig det bakom 8 Guli Fantom. Likaså nummer 7 GG Miljonär som provar att följa i tredje. Det är med 600 meter kvar. Vi har galopp invändigt för nummer 3 Vikinga Vilja. Ett Gagnar som leder. Kortare galopp längre ner också nummer 7 GG Miljonär. Fram på utsidan kommer nummer 6 Pesho. Som galopperar. Allt jämt ut i spåren. Jobbar också nummer 8 Guli Fantom. Tar upp jakten nu på nummer 1 Gagna. Det är när vi kommer där i utgången av den sista svängen. Luckan letar också nummer 2 Skibberina. Kommer vid upploppets början. 1 Gagna, 2 Skibberina. I tredje nummer 8 Guli Fantom. Nummer 8 Guli Fantom är som kommer längst ut i banan. Vi har mellan nästa 2 Skibberina. Men det är nummer 8 Guli Fantom som har ett övertag. Följt av nummer 2 Skibberina. Det är Westholm igen. Det är 8 Guli Fantom. Ägarrepresentanten på plats såklart, när Guli Fantom har vunnit. Grattis Jörgen! Tack så mycket! Hur mycket måste du köra och vara på din vakt när du kör Guli Fantom? Ja, mest hela tiden, och nu när Hans kom ut där från ryggledaren i sista sväng när han kom så fort där, då var han ju ivrig för han ville tävla hela tiden, så då var det nära en sväng där också, och startögonblicket är ju inte bra beteende liksom. Lugn och fin från 20 tillägg. Där ska han sköta sig och gör det inte så. Vi har mycket att jobba med, men det är ett roligt jobb. Tycker du att han lär sig för varje lopp? Jag tänkte förra gången han fick löpa på det framme i ledningen och fick liksom sköta sig själv på något vis jämfört med när du ska attackera bakifrån. Ja, han lär sig väl hela tiden, men lite besviken måste jag säga att jag är på han idag eftersom han gjorde det där. Idag skulle han inte ha krånglat till det, men ja, vi har ju 11 år på oss att tävla. Han får ju tävla tills han är 15, så den ägaren som står bredvid, han kommer ha många grå år. Bland åren redan festen. Ja, men han går ju väldigt bra också, Guli Fantom. Ja. Vad har han för resurser tycker du? Ja, det kan bli elithäst. Och nu har vi liksom
inte kört ihjäl som 3- och 4-åring eller många hästar där kallblodna går ju väldigt hårt som 3- och 4-åring. Det kan vara svårt att utveckla dem, men den här ska vi matcha försiktigt nu och hoppas att vi har en häst som ska hålla på i många år. Härligt, det kommer du att ha. Grattis igen. Tack. Så kan du ge mikrofonen där till... Jag ska snacka med dig. Ja, just det. Ägaren också. Ja, ja, vad härligt. Ja. Jörgen säger det att du kommer få några gråa hårstrån extra på grund av gul i fantom. Jag kan tänka mig att det är rätt kul också. Ja, det är det. Men du ser ju på håret, det är redan lite grått. Är det gul i fantoms fel, menar du? Ja, det kan man nog säga. Okay. Nej, men han är ju jättefin och nu så är det ju andra raka, så det känns ju väldigt roligt. Men jag såg ju redan i provstarten att han var väldigt het alltså. Så att det är svårt för honom att kliva iväg på ett bra sätt. Det är tur då, som Jörgen säger, att han har så många år kvar att lära sig och tävla också som de har. Absolut. Nej, det är en rolig resa vi är ute på. Ja, jag förstår det. Skoj. Den har bara börjat. Grattis. Absolut. Tack ska du ha. Här kommer Jörgen Westholm tillsammans med Gulli Fantom.